Daniel Sörensson, Svenska Rugbyförbundets ordförande. I helgen har vi haft ett par intensiva dagar med ett arbete dels kring styrelsens arbetssätt men också kring vår strategiska plan och vår framtid för Svenska Rugbyförbundet som har varit fantastiskt. Vi har ju arbetat hårt med att ta fram en nya visioner och försöka sätta en ny strategisk plan för förbundet som vi kommer till att presentera på ordförandekonferensen. Nästa steg för den här strategiska planen blir en sammanställning och informerande och ett material som kommer ut innan ordförandekonferensen där jag hoppas kunna se så många som möjligt av er ordförande eller representanter för styrelsen. Jag ser varmt fram emot att så många som möjligt av er deltar i vårt arbete framåt med den här nya strategiska planen och visionen och inriktningen för svensk rugby.